Whoa! Hey! Hey! No! Oh, yeah, no! Battery on the car. The car? Jag måste säga, det är visst redundans. Alltså, måste vi ner? Det här. Still good, still good. På vem då? Vad håller han på med liksom? Delar första plats. Sir Killalot. Yuki, what are you doing? Yuki. Jag tror att det är vad du har för att imponera på domarna.